Mina damer och herrar, än en gång varmt välkomna till kvällens match mot AIK. För en vecka sedan nåddes vi av det tragiska beskedet att Jörgen Kronholm hastigt lämnat oss. En varm person som många av oss kände. En kille med stort KHK-hjärta och en del av KHK-familjen. Kvällens match spelar vi för Jörgen. Vi hedrar Jörgen med en tyst minut.